Ja, Pontus Dahlberg, vad är din kommentar efter 2-2? Nej, det här är en match som vi ska vinna. Vi ska ha 3 poäng här. Det är såklart. Ska vi ta målet där först och främst? Vad är det som händer? Nej, det blir olyckligt, absolut. Det blir lite misskommunikation mellan mig och Göra. Sen ska jag bara lyfta den över och så blir det pannkaka. Så det är klart att det ska göras bättre. Men det hur känner du för att det händer? Nej, sånt händer. Det händer även det bästa. Det är bara att gå vidare och försöka glömma det, även om det är tråkigt. Augustus Svensson står och skriker på det ganska mycket när det händer. Så såg jag att ni stod och pratade med varandra här efteråt. Vad sa ni till varandra? Nej, det vi diskuterar väl situationen. Och jag säger att jag kan såklart göra det bättre. Det är inget med det. Men det är båda som får ta på sig den, eller? Nej, den får jag ta på mig. Och deras andra mål, hur upplever du det? Nej, jag vet inte. Jag ser inte så mycket. Jag är rätt skymd. Jag trodde att de försöker spela sig igenom och så blir det lite flippespel och så rinner den ut till deras spelare igen som skjuter på en touch och in i bortre. Det är väldigt mycket snack om mattan här idag. Vad säger de? Ja, den är väl inte den bästa. Man slintar. Det var väl några spelare som slant mig inkluderat idag, så det släppte en hel del. Hur mycket påverkar den vid målen? Är det någon som spelar in? Nej, målen är det nog ingen som slinter, tror jag. Så det är nog inget. Och en poäng härifrån. Vad tar du med dig med för känslor? Nej, som jag sa, jag tycker vi ska ha 3 poäng här. Så det är surt. Det är det absolut. Så är det. Vad är det som gör att ni inte lyckas ta 3 poäng? Nej, dels så kanske jag inte ska slå den i magen på Gustav så att de får ett mål. Och sen att vi är lite skarpare i de avslutslägena som vi får där framme. Tycker att vi borde kunna göra något mål till om vi är ytterligare lite skarpa.